Johanna, vad gör du för någonting? Va? Nej, jag frågar, vad gör du för någonting? Nej, men jag håller på att sola här. Det är väl inte så mycket sol här, eller? Nej, jag vet, för att vi fucking bor i Sverige. Ja, men du, är du redo för ikväll, eller? Vadå? Ja, men det är nyårsafton ikväll. Jaha, nej, jag försöker sola lite här faktiskt. Så idag ska vi alltså prata om olika typer på nyår. Och tack så jättemycket till alla er som skickade in tips på min Instagram. Så gå jättegärna in och följ mig där, Berg Johanna heter jag. För då kan ni vara med och påverka mina videos. Jag brukar fråga lite sådär, har ni några förslag på olika typer och så. Så tack så jättemycket till er som skickade in. Och den första typen jag tänkte prata om idag, det är så mycket jag. Och det är den personen som är rädd för raketerna för djurens skull. Ja, men då får ni vara inne nu på nyår så att inte ni blir rädda för alla raketer och så. Det blir väl bra. Men ja, det blir ju din första nyår då. Så får du vara extra försiktig, vännen. Ja, så inte du, oj. Ja. Ja, alltså jag gillar verkligen inte raketer. Jag tycker att det förstör så mycket mer än vad det faktiskt ger. Och min förra hund Sweetie, hon var ju livrädd för raketer. Alltså de smällarna som det gav. Alltså hon gick ju under sängen och fick panik. Så jag tycker verkligen inte att man ska smälla raketer. Alltså jag tycker inte att det är nice alls. Och det stod ju att nästa år så ska de ändra i lagen så här att man måste ha ett specifikt tillstånd för att få smälla. Men det är ju bara en viss typ av raketer. Men det är ju bättre än inget i alla fall. Men nästa karaktär vi ska gå till, det är ju typen som verkligen vill festa. Alltså den övertaggade typen. Åh, men kom igen allihopa, då festar vi då! Wow! Johanna? Hallå? Du missar ju tolvslaget. Kom igen nu! Ja, man har ju haft en hel del övertaggade kompisar alltså. Och grejen är att börjar man så där tidigt, då orkar man inte hålla på fram till 12 liksom. Ja, men vad är det galnaste som ni någonsin har varit med om på nyår? Kan inte ni kommentera det här nere? Det vore skitkul att läsa om det sen. Och nu ska vi gå över till nästa typ. Och det är ju typen som är motsatt. Alltså den som inte alls är pepp på nyår. Johanna, kan du komma och hjälpa till med maten, snälla? Men nej! Men menar du att jag ska stå och göra allting själv? Vi vill inte ens fira nyår. Varför kan vi inte bara åka och typ hyra en film och köpa mat från McDonalds för? Men tycker du att det är ett trevligt sätt att fira in det nya året på? Ja, det tycker jag. Så herregud, jag orkar inte. Nej, inte jag heller. Vi kan äta McDonalds vilken dag som helst. Det är liksom nyårsafton. Men jag skiter i det. Jag åker och köper mat. Ja, men alltså herregud, en gång när vi skulle fira nyår, jag och några kompisar i Sälen, så var det så att vi visste inte riktigt vart vi skulle vara, så vi flängde runt på massa ställen och restauranger hann stänga, så det slutade med att vi satt i stugan och åt mackor typ. Alltså det var lite så här smått kaos ett tag, men sen så blev det faktiskt jättekul, och det är ofta så när man har som låga förväntningar, då blir det jättebra. Men sen så gillar jag egentligen när man har planerat nyår ordentligt, alltså det är så här aktiviteter och man vet vad man ska och man vet vilka tider, alltså jag gillar typ när det är uppstyrt. Och nästa grej vi ska gå in på, det är det här med åldersskillnad, och den här grejen fick jag faktiskt tips på Instagram av Sandra Magnusson, så tack så jättemycket, för det här känner jag igen mig så mycket. Och det var att när man var yngre så var man lite galnare, och nu när man är äldre så nöjer man sig med det lite lugnare. Ja, men när jag var lite yngre, alltså i tonåren, då kunde det typ se ut så här. Men alltså, när börjar festen? Alltså, jag vet inte ens om vi kommer komma in. Ja, men alltså, herregud, vi smiter in bara. Alltså, det kan vi inte göra. Det är klart att vi kan göra det. Nej, men alltså, vi kommer inte in. Alltså, de läggade alla. Ja, det är helt sjukt. Men alltså, vet du om någon annan fest vi kan gå på, eller? Woho! 2019 är vi kom! Vi ska på fest!
Alltså jag kommer ihåg värsta sjuka grejen. En gång när vi var i Sälen, och det var samma gång som när vi skulle fira där med kompisarna, så var vi 17 år och jag tänkte liksom så här att ja, men vi kommer ändå komma in på en nattklubb. Så vi stod så här i kön jättelänge. Och sen när vi kom fram så körde vi med den här, men vi har glömt vårt lägg. Men alltså det var ju bara fet glömma. Men alltså jag vet inte vad jag tänkte liksom. Jag tänkte så här, nej men vi kommer in. Jag skulle fylla 18 om en månad efter liksom. Så det var verkligen så här surt. Men jag vet inte vad jag tänkte, för de är ju stenhårda med lägg alltså. Ja, men nu då när man har blivit lite äldre så är ju motsatsen till den här unga och galna karaktären. Det är lite mer mogna och den som kanske nöjer sig med en spelkväll med sina kompisar. Tänk vad man kan ändras. Nu tror jag inte att alla är så här, men jag var i alla fall lite grann så här, lite galnare som ung och nu lite lugnare. Så nu är jag väl lite mer tant Johanna som jag brukar säga till mig själv. Vem är ni på nyår? Ni får jättegärna kommentera det, vilken typ ni är. Jag är ju som sagt den här typen som är lite rädd för raketer och som tycker väl att det kan vara kul att gå ut, men kan vara kul att vara hemma också. Men kommentera sen vilken ni är. Och så får ni ha det superkul på nyår nu. Ha väldigt roligt, ta hand om varandra och ta hand om djuren. Sen vill jag bara säga det att i nästa video som kommer, det är på onsdag klockan 15:00. Då kommer en typ olika typer av ryttare. Och den videon kommer ni få se fantastiska systrarna Älvstrand i. Så då måste ni komma tillbaka och titta på den. Och jag hoppas att även ni som inte rider kanske kan tycka att den är kul. För den blir faktiskt väldigt rolig. Så kom tillbaka onsdag 15:00 för att få se olika typer av ryttare, jag är så taggad. Och innan ni går nu så tänkte jag avsluta med dagens fråga. Och jag har fått lite olika frågor här. Jag tänker att jag tar en fråga härifrån Sofia som undrar: hur länge har du och Marcus varit ihop? Och vi har varit ihop 3,5 år nu. Så det är ganska länge alltså. Ja, sen har jag fått en till fråga här om Marcus. Var Marcus din första pojkvän, du bäst? Tack så jättemycket. Nej, han var inte min första pojkvän. Det var mycket frågor här om Marcus. Och en fråga tänker jag faktiskt att han ska få vara med och svara på själv. Marcus! Kan du komma lite? Kan du komma? Hej Bobis. Hej. Du, det har kommit väldigt mycket frågor om dig här i den här videon. Mm. Men då var det i alla fall, du vet när vi gjorde olika typer av föräldrar. Ja. Då var det väldigt många som kommenterade, för där kysser jag en annan skådis. Och det blev ju väldigt livat där. Så här är en fråga från Melanie som skriver: dagens fråga, blir inte Marcus sur när du kysser andra killar i videon? PS, älskar dig. Tack så mycket. Ja, men vad känner du, vad tycker du om att du kysser andra killar? Nej, för jävligt. Är det så? Nu kommer sanningen fram här. Nej. Nej, det är inte. Nej, känns det okej? Okay? Det är helt okej. Okay. Ja, varför känns det okej okay då? För vi gör ju sketcher. Ja. Ja. Nej, men det har ju jag sagt till Marcus att min största dröm är att bli skådespelare. Och jag vill inte att det ska liksom stå i vägen. Att så här, om jag någon gång får en roll och jag ska spela någon pojk eller flickvän, då kan inte jag tacka nej till den rollen bara för att jag inte får kyssa någon. För jag är ju skådespelare. Jag utbildar mig till det, jag har jobbat inom det och jag drömmer om att jobba ännu mer med det. Ja, och det är inte äkta. Nej, det är ju bara på låtsas. Men gud, man känner ingenting med alla kameror och lampor och det är inte som att det är romantiskt precis. Nej, så det är ingen otrohet att kyssas i en film liksom. Nej. Men hur känns det för dig då? Känns det konstigt så här? Du har ju sett, jag har gjort en kort film där jag kysste en annan kille. Känns det jobbigt liksom? Nej, inte alls. Varför känns det inte jobbigt då? För att det är på låtsas. Mm. Nej, men så är det verkligen. Jag tycker att det är ganska svårt så här. Det är inte som att man kommer in i så mycket romantisk stämning som sagt. Eftersom att det är så mycket runt omkring. Mm. Men det tillhör ju skådespeliet. Ja, så är det Men då vet ni att Marcus inte är sur. Nej, det är inte. Nej, och kul att jag tycker det är roligt att folk säger att jag är otrogen. Så här, och för det första skulle jag aldrig vara det. Och för andra, om man är otrogen, tror ni att man lägger ut det på YouTube då? Alltså det är helt sjukt. Och att det är jag som filmar sketcherna. Nej, det är så märkligt. Vi ses sen. Ja. Nu får ni ha det fantastiskt på nyår. Och så hoppas jag att vi ses på onsdag igen. Ha det bäst. Kära. Jag försöker sola lite här faktiskt.
Jag försökte inte få med frågan. Jag försökte så pausa det. From the dark, yeah, we girls, we know how to rock.